Jag är en forskare, en ganska ung sådan. Mitt namn är Gustav Johansson och jag har inte doktorerat eller tagit någon master eller så. Men jag jobbar ändå på ett enormt spännande laboratorium här i Göteborg där jag undersöker hur olika proteiner styr livslängden hos gäst. Så jag ska framförallt prata om två saker idag. Dels hur man kan använda gäst, alltså så här vanlig hushållsgäst som ni använder för att baka med. Man kan använda det som en superbra modellorganism. Och men det är egentligen någonting som vi studerar för att lära oss någonting om en mängd andra organismer. Det skulle till exempel kunna vara att istället för att studera alla växter på hela jordklotet så väljer man att studera ett fåtal växter och så lär man sig dessa extremt noggrant. Sen så hoppas man att alla de andra växterna ska fungera på ett ungefär likadant sätt. Och det visar sig att så ofta är fallet faktiskt. Att använda sig av en modell för någonting är ett bra sätt att lära sig extremt mycket om extremt många saker extremt fort. Så den andra saken jag ska prata om, det är hur vi kan använda gäst som en modell för mänskliga neurologiska sjukdomar. Det där lät coolt, eller? Och så det finns alltså en likhet mellan människor och gäst. Och det där är riktigt användbart när vi forskar på någonting. Men att förstå att den likheten finns så måste vi också lära oss lite mer vad gäst är för någonting. För jag tror vi kan erkänna idag, liksom, om vi jämför det här gästpaketet med mig så ser vi inte så många likheter. Däremot skulle vi ta mig och förstora upp mig tusentals gånger så vi börjar se enskilda celler, då börjar de här likheterna träda fram. Det är nämligen så att alla de delar en mänsklig cell innehåller, det innehåller även en gästcell. Så skulle jag rita en schematisk bild, alltså en tecknad bild över en människocell eller en hundcell eller en kattcell eller ja, vilket däggdjurscell som helst i princip, så skulle den se ut någonting likt det där. Men skulle jag göra en likadan bild över en gästcell så är det roligt att den bilden hade också sett ut sådär. Det betyder att om någonting går till på ett visst sätt i en gästcell så finns det en sannolikhet att det kommer gå till på ungefär samma sätt i en människocell. Och detta kan vi då använda när vi forskar på det. Så om vi accepterar att det finns en likhet mellan det här och det här, då kan vi också förstå varför det ibland kan vara bättre att forska på gäst än vad det är att forska på människa. Vi skulle till exempel bara kunna ta en människa från gatan, hälla något så här okänt medel på honom och se vad som händer. För det första vet vi inte vad den här människan har ätit innan, så vi kan få så här helt felaktiga resultat. Men det som ni tänkte på, det kanske jag borde ha sagt först, det är att vi inte heller vet vilka risker vi utsätter den här människan för. Det är fullständigt oetiskt. Han kanske skadas eller han kanske dör till och med av den här behandlingen. Men det här problemet har vi inte alls med gäst. Vi får göra precis vad vi vill med det. Vi får liksom kemikalier, radioaktivitet. Alltså, ni bakar ju med att sätta upp ugnen till 200 grader liksom. Hur snällt är det? Så det här är ju en enorm fördel när man forskar på någonting. Om vi skulle kunna jämföra med någonting också. Till exempel möss. Vi vet att det forskas enormt mycket på möss. Och många är emot det. Men det är faktiskt så att varenda experiment som görs på möss idag måste godkännas av en etisk kommitté. Men det behöver inte heller göra med gäst. Men det finns också en annan fördel. I vissa vetenskapliga experiment behöver du kanske tiotusentals individer. Eller ännu mer, miljontals eller miljarder av individer. Tänk att typ ha en miljon möss i massa burar. Kan vi förstå så här, hur stor plats det skulle ta? Eller framförallt så här, hur mycket dyrt, eller hur dyrt det faktiskt hade varit. Och det här problemet har inte med gäst. Tvärtom så räknar jag lite på det här. Om jag i torsdags morse hade lagt en ynka gästcell i mitt provrör och låtit det växa ända tills idag, då hade jag haft lika många gästceller i mitt provrör som det finns människor på jorden. Alltså 7 miljarder. Men det skulle fortfarande inte varit mer gäst än vad som finns i den här kuben. Vad som kanske varit ännu roligare är om jag hade låtit den här växeln, eller gästen, alltså mina 7 miljarder gästceller, fortsätta växa ytterligare en vecka. Då, och sedan hade vägt alla mina gästceller, då hade dessa vägt alltså lika mycket som hela jordklotet. Exponentiell tillväxt kallas det. Så det går ruskigt fort att växa gäst. Så vi kan forska väldigt mycket på det. Så det var två fördelar. De är lika människan och de växer fort. Så
Den tredje fördelen är att det är den organismen på jorden som vi känner till mest om. Det har inte genomförts forskning, eller vi har inte forskat, gäst är den organismen vi har forskat mest på hela jorden. Vi kanske typ vet kanske lite mer om en bakterie, men å andra sidan är gäst den mest användbara saken vi vet mycket om. Så tre fördelar, och då kan vi också börja förstå hur vi kan använda gäst när vi forskar på människan. Tänk till exempel att vi skulle ha en stor cell här. Och som alla celler i kroppen så innehåller den här proteiner. Lite så här, när vi säger proteiner så kanske vi tänker på typ kött. Så här, kött innehåller jättemycket proteiner. Ja, det är riktigt. Men alla celler i kroppen och alla ljusceller, växtceller, de innehåller proteiner. Och proteiner är cellens verktyg för att kunna göra det som den är programmerad för att göra. Så man kan helt enkelt säga att köttceller är celler med väldigt mycket proteiner. För just att de behöver väldigt mycket proteiner för att kunna göra det den är menad för att göra, nämligen att lyfta tunga saker. Så vi tänker tillbaka på den här stora cellen vi har. Och vi leker också att den är ganska gammal. Så i den här cellen så finns det också proteiner. Och det här proteinet är också ganska gammalt. Så det finns en sannolikhet att det här proteinet som vi ser finns här är lite trasigt. Så i normala fall skulle cellen bara, ja men hallå, jag har ett trasigt protein, vad gör jag? Jo men jag bryter ner det här proteinet och så bygger jag upp det igen och så är det friskt, nytt och fungerande. Superbra, världens bästa återvinning. Men, ibland fungerar inte heller detta. Så vi har vårt protein i cellen och det är lite trasigt, men cellen kan inte bryta ner det. Det bara ligger kvar där, vet inte vad det ska göra. Och vad händer då? Jo, såklart, proteiner kommer ligga kvar. Och trasiga proteiner, de tenderar till att vara lite klibbiga. Låter lite konstigt, men de är klibbiga. Så när det kommer ett nytt trasigt protein någon annanstans i cellen, om vi säger här, så kommer de här två proteinerna klibba ihop med varandra. Och så kommer det bildas ett nytt trasigt protein någonstans i cellen som inte går att bryta ner. Och så kommer det helt plötsligt vara en klump på tre proteiner. Och så kommer fjärde, och så kommer femte, och så kommer sjätte, och så fortsätter det där ända upp till vi har typ 40 trasiga proteiner, en liten klump inne i cellen. Och det där kallas ett proteinaggregat. Och det är absolut inte bra. Beroende på hur proteinaggregatet ser ut så kommer det kunna döda cellen. Eller om det helt enkelt bara är för stort så kommer det också ta död på cellen. Så cellen kommer sluta fungera. Och beroende då på vilken roll det hade i kroppen så kan ju detta vara riktigt dåligt. Så vart i människan finns det väldigt många gamla celler? Jo, i hjärnan. Här finns det celler som är 70, 80, 90 år gamla. I och för sig inte i min hjärna. Här finns det typ celler som är 20 år gamla. Och inte i era hjärna heller, för ni ser ganska unga ut. Men i en hjärna som är 70, 80, 90 år gammal börjar vi också få lite problem med de cellerna. För där börjar finnas de här gamla proteinerna som, där det finns också en risk att de har börjat klumpa ihop sig och bilda aggregat. Så det finns också sjukdomar som beror på detta, eller på det här att det bildas aggregat. Ett exempel på dem är ALS, Huntingtons, Parkinsons och Alzheimers. Alla de beror på att proteinaggregat har bildats i hjärn eller nervceller och bryter ner dem. Och dessa celler är otroligt viktiga för oss. Cellerna i hjärnan formar vem vi är, vilka minnen vi har, vilken personlighet vi har. Det formar jaget av oss. Förlorar vi nervceller så förlorar vi också kontrollen över vår kropp. Så det här är extremt allvarliga sjukdomar. Den amerikanska presidenten Ronald Reagan, han var president mellan 1981 till 1989. Han fick diagnosen Alzheimers innan han dog. Så han kunde inte komma ihåg att han hade varit USAs president när han levde. Tänk att glömma bort att man varit världens mäktigaste man. Så det är egentligen inte så att det är bara amerikanska presidentens minnen som är viktiga. Så alla människor berörs också av de här sjukdomarna. Och de förändrar deras liv. Men framförallt så kanske det förändrar deras anhörigas liv. Tänk att ens pappa skulle glömma bort vad man heter. Eller se sin bästa väns personlighet bara förändras mitt framför ögonen på det. Det här är extremt allvarliga sjukdomar. Och
jag ska inte stå här och försöka motivera varför så här forskning på de här skulle vara viktigt. Så jag tänkte istället prata om vad det görs för forskning i de här områdena runt om i hela världen. Och framförallt, vad är det för forskning som görs på gäst? För vad vi gör, det är att försöka kolla hur är det de här aggregaten bildas? Hur kan vi lösa upp dem? Och hur blir vi av med den? Har gäst ett inbyggt försvar? Och löser vi de problemen så löser vi samtidigt alla fyra sjukdomarna samtidigt. Det är ju grymt. Så vad gör jag? Jag kollar på en liten mängd proteiner som jag vet är till för att vika trasiga proteiner rätt igen och också är till för att göra helt nya proteiner så att de blir fullvuxna och korrekta proteiner. Så sedan när jag då kollar på vart de här proteinerna som jag var intresserad av finns före och efter mina aggregat har bildats. Så här är en bild som visar celler. Så varje sån här grön plupp, det är en cell. Och egentligen det som är grönt, det är mina proteiner. Så eftersom hela cellen är grönt, förutom de här svarta prickarna, så betyder det också att mitt protein finns i hela cellen. Så vad jag sen gör, det är att plåga cellerna lite. Jag sa ju att det var okej att plåga gäst hur mycket vi vill. Så jag lägger dem i varmt vatten, låter dem ligga där en halvtimme ungefär. Sen tar jag upp dem igen och tar en ny bild. För nu vet jag att mina aggregat har bildats och jag är nyfiken på vart har mina proteiner lagt sig. Och då kan det se ut så här. Om man har tur då så ser vi alltså att det har bildats små klumpar, liksom så här lite mer grönt på vissa ställen inne i cellen. Och då kan jag gissa, mina proteiner har gått till de här aggregaten. Eller någonting som ser ut som klumpar i alla fall. Och då blir min fråga så här, varför är de där? Vilken funktion har de? Hur kom de dit? Och är de kanske orsaken till att aggregaten bildas eller tvärtom? Så detta blir bara en 10,000-del av all forskning som verkligen behövs inom komplicerade områden som ALS, Alzheimers, Parkinsons och Huntingtons. Men det besvarar också frågan varför sjukdomarna kommer till och ger också till slut kanske en förslag på hur vi kan bota dem. Det jag vill ha sagt är ungefär, skulle bara psykologer studera sjukdomar i hjärnan så hade vi än idag inte förstått vad det är som faktiskt dödar hjärncellerna eller vad det är som faktiskt skadar hjärnan. Och ifall vi egentligen bara hade låtit läkare studera sjukdomen i människan så hade vi än idag kanske haft en så otroligt komplex situation över hur sjukdomen ser ut att vi liksom inte hade fått ut någonting praktiskt av det. Så genom att bryta ner frågan och studera något så enkelt som gäst så har vi liksom kunnat ge ett bra svar på vad de här sjukdomarna beror på. Så om jag skulle få drömma lite så skulle det vara att en dag i framtiden förstå exakt hur en enda gästcell fungerar. För vet vi det, då vet vi nästan hur varenda organism i hela världen fungerar. Och om jag skulle få drömma någonting annat så skulle det vara att få hitta en gästcell som aldrig bildar de här aggregaten, som har det bästa försvarssystemet mot det. Och sedan tänka, hur kan vi överföra den här kunskapen till människan? För kan vi då helt bli av våra svåra sjukdomar som, jag säger igen, ALS, Alzheimers, Parkinsons och Huntingtons? Det skulle vara enormt häftigt. Så när jag går tillbaka till labbet nu på måndag så hoppas jag att jag hittar någon ny upptäckt. Och om något år så när jag har hittat min drömgäst så hoppas jag att jag får komma tillbaka hit och berätta det. Och tack så mycket.